Ja, det var 19, han är kvar. Ja. Välkomna till Örtofta sockerbruk, Sveriges största sockerbruk. Och det är ju inte så svårt att vara Sveriges största sockerbruk när det bara finns ett. Sen ska vi på Örtofta spetsafari och sen kommer vi tillbaka helt här. Och är det någonting som du nu vill ställa frågor så bara gör det på direkt. Men jag ska komma tillbaka någorlunda till det. Ja. Det är alltså en produkt som vi plockar bort ifrån sockret. Det är 50% socker. Och så är det ju i rätt stor mängd icke-socker. Och i och för sig om man lägger ner mycket pengar och energi på det här så skulle man kunna kristallisera allt i balanserat. Men det är ett sätt att tappa av icke-socker ifrån tillverkningsprocessen. Det är ju plocka bort det i minnas. Det är en blå där som man ska använda. Den andra får ni ge... Nej, från en annan typ. Ja, för du, annars så blir det... Ni frisas igenom detta. Ja, nu är vi alltså på Örtoftas spetsafari. Och här till vänster om oss, där har vi alltså den här kapulatationen. Och som vi sa så är det allt som bryter. Det är ju egentligen vatten. Det är en bil, vilka volymer de rör sig. Men
med en bra. Thank you.
kjøre alle avsnitt. Men man har jo ansvar for var og en for sin del. På det sättet så har man då ett annat. Och det här är fortfarande 75 kampanjanställda. Ibland så har man ändrat, det har jag stått. Han vet att han ska leverera julafton.